Hej, välkomna! Vad roligt att ni är här. Det här är ett föredrag om personlig tränarutbildning här på Axelssons. Personliga tränare är idag ett etablerat yrke. Vi finns i princip på alla gym i hela Sverige, från norr till söder. Vi finns ute på företagen. Vi vet också idag att frisk personal ökar lönsamheten på företag. Och det vet våra ledande företagsledare om. Så att de vill ha in oss även i företagen. Det är inte bara något för gym längre, utan det är för alla. Idag unnar sig vanliga människor personlig träning. Och personlig träning är en yrkeskår som är här för att stanna. Det har heller aldrig funnits så här mycket utbildningar i personlig träning. Om jag bara backar bandet till mig själv så har jag jobbat väldigt länge och när jag startade så fanns inte den här typen av utbildning. Man var tvungen att liksom hitta och leta sin kunskap själv. Vi får ofta en bild av att personlig tränare ska jobba muskler och man ska bli snyggare och få rutor på magen och så vidare. Men som personlig tränare så tar det ganska fort stopp i kundkretsen om vi bara erbjuder muskler och snygga rutor på magen. Då kanske inte vi kan liksom jobba med det här och 100% utan vi kanske måste komplettera vårt yrke med något annat. Men om vi som personlig tränare breddar oss lite grann och lär oss mer om människor och kan möta upp olika människor där de befinner sig och veta om att du behöver det här och du behöver det här. Då kommer vi att skapa en relation som är varaktig. Vi kommer bli väldigt viktiga i den här personens liv. För här är helt plötsligt någon som har sett mig. En personlig tränare som ser en person. Förstår ni? För att bli den där personen som kan möta andra människor så måste vi rusta oss med bra redskap för att kunna gå vidare med olika personer som vi träffar. Vi måste kunna gymträning, gymmaskiner. Vi måste lära oss funktionell träning, hur det funkar och hur vi sätter ihop program. Men vi måste lära oss att möta olika typer av människor. I den här utbildningen så ingår även beteendevetenskap. Lära oss att hjälpa andra att göra beteendeförändringar som kan förbättra livet för en annan person. Vi kommer också lära oss om kost och olika typer av träningsformer. Här är lite av de delarna som vi kommer att ha på utbildningen. Hälsoprofilbedömning. Det betyder att vi ska lära oss att få en fysisk status på en person. Och därefter kan vi faktiskt skapa ett program som är skräddarsytt för den här personen. Hälsoprofilbedömningar kan man jobba med mot företag och kanske nischa sig lite där om man är intresserad av det. Vi kommer lära styrketräning, konditionsträning, kost, analyser, göra olika typer av tester som också lär oss en persons fysiska status, om vi måste jobba mer med rörlighet eller mer med styrka eller balansera det på olika sätt. Vi kommer även prata om rehab så att vi har kompetens inom vissa delar av det. Och framförallt det som vi har tangerat lite på är det här med livsstilsförändringar. Utbildningens upplägg. Ni kommer att vara här 3 dagar i månaden ungefär, i 2 terminer. Vi kommer att vara lärarledd undervisning när ni är här, de här 3 dagarna i månaden. Och emellan de blocken så har ni hemmastudier, både tränar och läser hemma. Så, tack för mig. Vad roligt att ni kom hit.